vi vidare i vår genomgång av olika mätmetoder för att mäta brottslighet. Och vi tittar på kriminalstatistik och vi har kommit till den del av kriminalstatistiken som vi kallar för personer lagförda för brott. Och i statistiken, i kategorin lagförda för brott, så har vi fällande domar i tingsrätten. Vi har godkända strafförelägganden. Och strafföreläggande pratade jag om i förra kategorin också, som var antal handlagda brott. Så jag bara kort nämner de här sakerna igen. Godkänt strafföreläggande. Ett strafföreläggande det är om den misstänkte erkänner brott och också godtar det straffet. Så kan man slippa en domstolsprövning. Det här gäller vid böter eller villkorlig dom. Vi kan stanna upp där lite grann. Jag glömde prata om det i förra sliden. Varför kan man tänka sig att man vill erkänna och acceptera ett straff utan en domstolsprövning vid de här lindrigare typerna av brotten? Ja, ni kan ju pausa och fundera lite. En teori om varför man vill göra det är ju att man tycker att det känns jobbigt, kanske mentalt, kanske tidsmässigt, att gå igenom en domstolsprövning. Man känner att men, jag kommer nog ändå bli fälld för det här brottet. Det finns mycket bevis som talar mot att det är jag till exempel och så vidare, eller för att det är jag. En annan sak kan ju vara publicitet. Det finns ett begrepp som heter offentlighetsprincipen, där en del i det begreppet handlar om förhandlingsoffentlighet. Och förhandlingsoffentligheten går bland annat ut på att domstolsförhandlingar som huvudregel är offentliga, det vill säga att vem som helst kan gå dit och lyssna. Det finns undantag från det här såklart, när man har förhandlingar bakom stängda dörrar, ofta i sexualmål eller brottmål där barn är inblandade på olika sätt. För att då skydda, kanske både skydda målsäganden, den som är offret, eller att skydda den misstänkta gärningspersonen från publicitet. Men annars så är huvudregeln att de är offentliga. Och det kanske man inte vill. Man kanske känner att jag vill inte bli granskad av massmedia, av medborgarna och så vidare under en jobbig domstolsprocess. Så då känner man att nej, men jag godkänner ett strafföreläggande så slipper jag hela den processen och så kan jag lägga det här bakom mig sen när jag har fått mitt straff. Vi har åtalsunderlåtelse och det pratade jag också om i förra, att det går att styrka brott. Man kanske erkänner brottet och samtidigt så är man åtalas man för annan grövre brottslighet och då väljer åklagaren att meddela så kallad åtalsunderlåtelse. Att man slipper helt enkelt ett straff för det här brottet. Det här kan också hänga ihop med en princip vi har i Sverige som handlar om straffreduktion. Eller straffrabatt kallas det lite slarvigt ibland. Det finns ju en straffreduktion för unga lagöverträdare som håller på kanske att förändras lite grann. Det kommer en proposition om, eller en utredning om det i höstas som förmodligen kommer leda till en proposition som förmodligen kommer leda till att man förändrar straffreduktionen för unga lagöverträdare. Men den kommer finnas kvar på något sätt i alla fall. En annan straffreduktion vi har är straffreduktion för mängd, vi kallar det för mängdrabatt. Alltså att man begår många brott och så får man får fullt straffvärde för det ena brottet och sen så lite mindre för de andra. Och då kan det vara så att om man då begått ett väldigt allvarligt brott, mord till exempel, och så får man, då kanske man får livstidsfängelse för mord. Om man då samtidigt har, som jag tog som ett exempel innan, snattat eller stulit en kniv för att begå det här mordet med. Så det straffet man skulle få för den ringa stölden då skulle vara så litet i relation till det straff man får för mordet. Så att det är ingen idé liksom att driva det som en process och då kan man meddela åtalsunderlåtelse istället. Det här kan man också göra om den misstänkta personen är under 18 år. Kan man ibland välja att meddela åtalsunderlåtelse. Här har vi en sån här ett diagram igen. Vi kan se lite grann de olika lagföringskategorierna. Vi har den lila linjen här som är domslut.
det vill säga fällande domar i tingsrätten. Vi har den, och jag är så dålig på färger, men vad är den? Den är någon slags, ja, jag vet inte. Den här färgen, hitta på själva vad den heter. Det är strafföreläggande och den gula färgen, den kunde jag, vad bra, åtalsunderlåtelse. Och så har vi samtliga här. Vad kan man dra för slutsatser av den här? Att antalet lagförda för brott minskar, har gjort det under en längre period. Kan man med det säkert säga att antalet brott minskar? Men det kan man ju inte. Även här får vi vara väldigt kritiska till statistiken. Statistiken är bra, men vi måste ta den med en nypa salt och vara metodkritiska. Återigen så bygger ju det här på antalet anmälda brott. Alla brott måste ju anmälas för att de ska kunna handläggas, den förra kategorin. Och när de handläggs, det är det enda sättet som vi kan få då en person lagförd för det här brottet. Så för det första så har vi samma problem som vi haft innan, det här med mörkertal. Att alla brott inte anmäls. Sen kan man också tänka sig att effektiva de brottsutredande myndigheterna är påverkar ju också det här. Det kan vara så att myndigheterna har blivit sämre på att utreda. Det kan vara så att det skulle ju teoretiskt sett kunna vara så att de kriminella har blivit bättre på att gömma undan bevis. Det vet jag inte om det liksom egentligen har så stor betydelse, men det skulle ju teoretiskt sett kunna vara så. Alltså det finns massa faktorer som kan ligga bakom att det här förändras över tid, som inte har att göra med att den faktiska brottsligheten har ökat eller minskat i det här fallet. Men det här kan ju vara en indikation tillsammans med andra. Om vi ser en indikation på att antalet anmälda brott minskar och sen så får vi en minskning i alla de här andra också. Ja, kanske så är det så att brottsligheten minskar. Är det så att antalet anmälda brott ökar, då får vi fler som brott som handläggs, förra kategorin, eller hur? Och är det då väldigt många som handläggs men få som får en lagföring, det vill säga att det fattas ett lagföringsbeslut, då kan vi nästan dra slutsatsen att de rättsutredande eller brottsutredande myndigheterna har minskat i effektivitet. Det har kommit in många ärenden, men man får ändå färre lagföringar. Kanske så skulle det kunna handla om effektiviteten hos de brottsutredande myndigheterna. Som ni märker så här får man gräva vidare. Och jag kan tipsa igen då om Brottsförebyggande rådets hemsida där de har, då ska jag gå in på, här är vi för någonstans, lagförda för brott här. Sådana sammanfattningar som jag har pratat om innan. Där man kan få massa information. Delvis så kan man ibland i de här, ska vi se, här har vi till exempel tolkning av statistiken. Där kan vi lära oss då lite grann, vad ska vi tänka på när vi tolkar den här statistiken? Lite som vi kan använda till vår metodkritik, för att vi ska förstå hur vi liksom ska granska det här på ett sätt. Kunna dra slutsatser, självklart måste vi kunna dra slutsatser, men vi måste vara försiktiga i liksom vad vi gör med de slutsatserna sen, för att det finns fallgropar, svagheter med tolkning av statistik på olika sätt. Personer lagförda för brott, vi kan göra precis som vi gjort innan, plocka fram egna tabeller. Vi tar 2017, alla på hela landet. Öppna som en Excel-fil. Nu ska vi kunna göra lite jämförelser här, tänker jag. Om den här vill öppnas. Det ville den. Här får vi då återigen som jag pratade om med anmälningsstatistiken tidigare, per brott, uppbyggt på samma sätt som brottskatalogen i brottsbalk, andra avdelningen i brottsbalk. Så vi börjar med tredje kapitlet och fortsätter massa kapitel ner. Första raden här har vi samtliga brott. Vi kan se hur många domslut som leder till fängelse. Vi kan se, det vill säga fällande domar i tingsrätt, vad de leder till i praktiken. Massvis med spännande information. Om man vill titta på liksom statistik över tid, hur stor del av de som fälls för ett brott får fängelse respektive de som får villkorlig dom till exempel, så kan man studera det här. Vi har strafföreläggande, åtalsunderlåtelse. Så har vi en summering. Summa, domslut, strafföreläggande, åtalsunderlåtelse. 97 058 hade vi där
år 2017. Här hade vi antalet handlagda brott. Så tar vi då de personuppklarade brotten. Där hade vi drygt 200 000 stycken. Så personuppklarade brott, drygt 200 000. Men personer som sedan har lagförts under året, det här kan ju också variera från år till år eftersom det kan finnas en förskjutning här, liksom att man väcker åtal ena året och sen så får man inte domen meddelas först året efter. Då skevar ju statistiken lite grann. Men vi ser att det diffar ganska mycket. Det diffar ju mer än 100 000 på de som fanns i kategorin personuppklarade och de som finns i kategorin lagförda. Kan man ju fundera lite vad det beror på. Kan ni få fundera lite på medan jag plockar fram det här. Jag har nämligen en egen slide om det här. Tolkning av statistiken personuppklarade versus lagförda. 200 000 drygt 2017 i personuppklarade. Knappt 100 000 i kategorin lagförda för brott. Och kanske är det då för att i kategorin personuppklarade så har vi antal väckta åtal. Medan vi i personuppklarade finns antal väckta. Medan i person, där ska det stå antal lagförda. Där har vi antal fällande domar. Så vi har väckta åtal, fällande domar. Det kan ju vara så att många av de åtal som väcks och som sen prövas i domstol inte leder till en fällande dom utan en friande dom. Jag får gå in och ändra det här i mitt presentationsmaterial sen, så att det står rätta. Så alla åtal leder inte till fällande dom. Nej, precis. Det vet vi. Det är inga konstigheter. Det ska vara ställt utom rimligt tvivel att det är den personen som har begått det här brottet. Och det är ganska högt beviskrav på det. Kategorin personuppklarade. Det var väldigt vad jag har skrivit fel. Strunt i det, jag ändrar det sen. Vi förstår förhoppningsvis vad jag menar. I kategorin personuppklarade så finns det antal utfärdade strafförelägganden. Medan i lagföringsstatistiken så har vi antal godkända strafförelägganden. Det vill säga alla strafförelägganden som utfärdas godkänns inte av den misstänkta gärningspersonen. Och då finns de inte heller med sen i statistiken över lagförda. Så att det skulle kunna vara en förklaring till diffen här på att det är nästan, eller lite mer än dubbelt så många i personuppklarade statistiken jämfört med kategorin lagförda för brott. Jag ber om ursäkt för att det blev lite förvirring här. Jag går in och ändrar det sen. Bra, det var statistik över personuppklarade och lagförda. Vi har tittat på statistik över anmälda också. Jag ska i en separat del här sammanfatta lite grann anmälda personuppklarade och, eller anmälda, handlagda och lagförda.